Martin Björkström, efter derbyförlusten, hur känns det? Ja du, det känns ju ganska tungt gör, men det är bara att ta nya tag. Jag tycker vi gör, jag vill en hyfsad första halvlek, men andra är absolut inte godkänt. Då tycker jag vi faller igenom, det blir för stora ytor helt enkelt och det går inte försvara sig mot, och då tycker vi tappar. Vi får inte upp bollen någon gång tror jag. Kanske har max tre anfall som är bra på hela andra. Du själv hade ju ett ganska bra läge där i slutet. Ja, det ska ju vara mål. Jag får ju en jättebra passning av Nabil och det får bra första touch och får med bollen bra, och sen tänker jag, den sätter liksom. Men man känner igen det lite från Brage i somras. Ja, det var väl liknande läge, men tyvärr gick den inte in den gången, så det får träna på det och sätta nästa gång. Nej, så inte sätta en eget mål. Ja, exakt, det var ju också det var. Men jag tycker ändå att du spelade upp det väldigt mycket efter, du var ju klockren i brytningen. Efter självmålet så gick det ju allting, funkar allting för dig personligen. Hur ser du själv på din insats? Jag tycker, förutom om vi bortser från att jag gjorde självmål och kanske missade friläget, tycker att jag känner mig stark och känner mig bättre i år. Så jag tycker jag är en ganska bra match. Det var ganska bra position och bröt en del farliga lägen. Och passningsspelet satt ganska bra också tycker jag. Så det är helt okej tycker jag. Om vi lämnar Hammarby bakom oss och blickar framåt, vad tror du om matchen mot Degerfors på lördag? Jag tror vi kommer väldigt revanschsugna i alla fall tror jag. Och här hemma är vi svårslagna. Det är vår borg. Här vet att vi kan spela bra fotboll och här ska vi ta tag i matchen. Och tror vi gör det första målet så kommer det bara rulla på tror jag. Utlovar du själv mål? Kan inte utlova, men jag ska göra mitt bästa för att göra ett mål. Ja, jag hoppas på det. Ja, tack så mycket. Tack så mycket.